Välkommen till kursen Fuska, 50 poäng. Idag ska vi gå igenom några olika knep man kan ta till när man behöver fuska sig igenom ett prov. Vi ska börja med det klassiska knepet att smygtitta på grannen. Här ser vi när vår exempelelev till vänster får problem med sitt prov och då använder smygtittarmetoden samt döljer detta mycket skickligt genom att sträcka på sig. Allt för att undvika upptäckt. Tag dock i beaktning att din granne bör vara begåvad i ämnet i fråga, annars kan resultatet bli förödande. Nästa metod, att samarbeta, kräver att du har en medfuskare. Då kan man träna på varsin del av provet och låta den andra skriva av. När man får problem kan man knacka på den andres axel. Och under tiden den ena skriver av kan den andra hålla utkik efter lärare. För extra försiktighet bör man välja ett tillfälle då läraren inte är uppmärksam på er, samt sprida ut andra papper på bänken för att förvirra. Då är vi framme vid biten om att skriva ner saker. Vi börjar med formelsamlingen. Det som är mycket viktigt här är att man innan provet skriver ner användbar information på sidor i formelsamlingen. En bra taktik är att skriva på sidor som ligger nära det du normalt använder. Detta för att få lättillgänglighet, men också för att inte bli påkommen när du tittar på en sida du borde titta på. Under provet är det bara att öppna boken och använda det du skrivit ner. Det är emellertid inte till alla prov du kan ta med dig formelsamlingen. Då kan man skriva på andra ställen, till exempel i handen. Detta är ett mer öppet ställe, vilket gör att upptäcktsrisken blir lite högre. Om vi nu tittar på vår exempelelev. Gör hon en mycket fin och försiktig rörelse när hon kollar på sina annoteringar i handen. Andra populära ställen att dölja meddelanden på är på en helt vanlig papperslapp, i miniräknaren, under skosulan, vid innehållsförteckningen på en kolaflaska samt insidan av ögonlocken. Nu övergår vi till de mer extrema formerna av fusk. Här är ett exempel på hur man snor ett prov. Här försöker vår exempellev sig på en smygtittning, men det fungerar inte. Nu börjar vår elev att drabbas av panik. Men här kommer hans chans. Ja! Och från en annan vinkel! När du ska sno ett prov, välj då gärna någon som inte är benägen att ge dig en omgång efter skolan. Lyckas inget annat, kan du ta dig an att muta läraren. Resultatet kan variera från ett MVG till att du får tummarna avkapade. Här ser vi att vår exempelelev har erbjudit läraren 500 kronor, vilket kan bärga de flesta MVG. Nu avvisade läraren pengarna. Men eftersom vi inte kan se några lämpliga redskap för att avlägsna tummarna, som en sekatör, rostig kniv eller motorsåg, kan vi nog anta att läraren vill ha betalt på ett alternativt sätt. Det man måste vara beredd på nu är att erbjuda läraren ett mer direkt nöje. Har du kommit på det än?
Så där ja. En näve godis kan i ett fall som det här ersätta pengarna. Innan vi slutar är det en viktig fråga som måste besvaras. Är det fel att fuska? Ja, det är fel. Precis som du förmodligen har blivit uppfostrad. Men bär då med er följande visdomsord. Det är inte fusk, så länge du inte blir upptäckt. Slut för idag. Tack för idag.